färskridskor, jag åker slalom, jag åker längdåkning, jag spelar paddel och så framförallt golf då. Jag slår golfslag som jag inte har slagit på 10 år. Det känns som att man nästan vill gråta. Alltså, åka skridskor när man har Parkinson i 20 år, det är inte så många som gör, tror jag. Och sen 28 dagar, golf i Spanien spelar 25 runder på 28 dagar. Det klarar man ju inte när man är frisk oftast. Så, nej, det har hänt något. Någonting väldigt bra. Jag har fått mina 7 miljoner celler och de har börjat jobba. Det går inte att säga något annat. Finns ju alltid en teoretisk risk att det bildas i tumörer, som naturligtvis ökar om man har ett högre cellantal. Sen finns det en risk för övermedicinering. Man producerar för mycket dopamin i hjärnan. Jag tror att den här risken är extremt låg. Det finns absolut hopp. Absolut. 110%. Och jag hoppas att de här forskarna kommer få den rättmätiga belöningen så småningom.